Hi och välkommen till ny video här på min kanal. I dagens video så tänkte jag ha en minivlogg. Som jag sa, detta blir, eller så jag sa att det skulle bli det sista i minivlogg. Men vet du hva jeg jobber som her? Det er fordi i morgen så skal jeg inn til Oslo, og da gikk jeg logge da i Oslo. Nå er jeg på rommet til broren min, og det er fordi jeg besøkte, og de så på rommet mitt dessverre. Dessverre faktisk. Jeg tok med et kamera, ikke sant? Vet du hva jeg glemte? Minnekortet. Jeg glemte fucking minnekortet. Da var det bare sånn, så jeg fikk egentlig ikke vloggene ditt, eller på mobilen, men det er rett og slett typen det da. Nå. Men det telefonen var ikke spennende. Jeg var på Starbucks, og så var jeg på Ørskapa litt, så jeg tenkte jeg litt på litt etterpå. Drommet her har lenge siden vært der på. Skap hjertet av viset, I feel sorry for deg. Jeg har fått tremmeste skjorte på meg. Ja. Og nå har jeg laget sånn dritsent, og bare, ja. Jeg var på sånn sikkert 3-4 timer. Perfekt. Veldig bedre. Men nå så står jeg selv senere på V-lista. Jeg tenkte å lage ikke en video nå. Og hvis, som jeg ser, hvis jeg må bruke en glass, så tror jeg kan bruke Fenty Beauty sin glass i fargen Fenty Glow. Bio Allure Fenty Rihanna, eller Bio Rihanna, hun synes du med den. Men Fenty sin er så nydelig. Men, nå har jeg også en liten video, jeg må fortsette å bry. Og så tenkte jeg å reagere litt. Jeg tenkte å reagere faktisk wish-hallen min. Fordi den tenkte å poste ut da neste uke. Og så reagerer jeg da og så reagerer jeg da neste, den har jeg videoen. Og så reagerer jeg andre videoer. Men i morgen så støtter jeg også vlogge. I bæren min så har jeg da, i bæren min så er det ikke mer jordet. Vi kan gå og nå fra om, og da kjøpte jeg bare en ting, det er Nyxa. Den der. Det er da med CMB Bear With Me, og det er da Tasty Whey. Jeg har vargen vaniljenud, og jeg bruker jo aldri vaniljenud. Og jeg vet ikke hvorfor sånt, men det har passet best for meg. Så å pakke, dette er ikke med pumpe, men vet du hva, jeg så at Celine Carine prøvde, og hun likte den veldig. Du sa det var en BB cream, så det er sånn det passer meg nå. Ja, den fargen passer meg egentlig. Det er liksom, det lukter veldig godt. Og den der foundation heter, ja, eller BB cream, men jeg synes ikke hva det er. Den er veldig fin. Hvordan den er veldig fin, så var det da 8 timer. Sånn ser fargen, den ser ikke sånn jævlig, men den der er ikke sånn farge, jeg er fargen av vaniljenud, altså 02. Jeg føler at den passer mest da nå. Ok, den er matt, men hvis du tar gløde produkter på den. Så, men jeg ville ha den foundation, jeg har sett av sin Carolina testen ut. Så på normal så kjøpte jeg meg da egentlig, i hvert fall jeg kjøpte da Garnier sin Green Tea Perfect, Green Tea Perfect Cleansing Gel, Jelly. Og den har jeg, den er ny faktisk. Det er Green Tea Gel, altså rensende gel, og det er at
en gång om dagen. Ja, du ska rensa med den en gång om dagen. Och jag tänkte ny rens, jag vill testa ny rens. Och jag vill göra nya, har gjort en ny rens. Och den är väldigt bra. Så det är 2 minuter, det var det mye. För den ena som jag har, den är då 150, så lite mer. Men 50 minuter mer, men... Ja, jag tänkte bara testa, det är naturliga produkter här, så den är då vegansk, så är den sån här, och det är att den blir omgjämd, så det är väldigt bra, det är väldigt bra produkt för miljöet ditt. Och så köpte jag mig en sån, heter en sån här, det är sån att du, jag har sett att Malene Pedersen har haft Oblo som hudprodukt i det. Och det är att du masserar då rensen din, eller skrubben din, eller jag gör det här nu, men här kan du då får du lite kontroll och skrubba lite. Visst du ska ha då skrubben eller så skrubba huden, så kan du bruka en sån, och jag brukte, och jag fick en sån blå. Jag så på min, men det kostar väldigt dyrt, och den kostar väl sån 38 kronor eller något sånt, och så är väldigt fin look på. Så de tar produkter som man brukar sammen. Och på Kiwi så köpte jag den i fotsen. Det är den i VA sin soft moisturizing cream. Och den där, den är som i fot. Och det är då trynten i fotbilskrem. Det är som basically bara hvit krem. Och i helvete, den är som i fot. Det är bara... Ja, den är väldigt god. Det är 200 minuter och det är väldigt fint att ha blivit en hudfärg produkt. Och allra sist på, så köpte jag en vippe då på Milan. Hotel 7. Jag tränade en vippe då och min från H&M, men jag ville ta det lite. Så sen jag ville ha sån egentligen där därför. Ja, min är lite så... Ja, den är från H&M och den är från Hotel 7. Och den är då lite bättre. Du får kanske vippa det lite mer upp då, och det syns jag väldigt bra, och det köpte jag vippa då, och så köpte jag en pomade som är i jackalomma min. Och så var jag då på Kuba, så köpte jag Ace of Sin pomade, lippa min tror jag. Jag tränade en lille pomade och hade just det, jag tränade inte, för jag prövde pomade ett år sedan, den ad, och den, väldigt, och den här är ny. Så ja, den är lite rotad lite. Tror att den här vippen är kanske lite bättre kvalitet. Det ser väldigt bättre kvalitet. Jag måste bara testa ut. Den här ser väldigt bra ut, och jag tänkte att den här kan jag testa ut i en video som kommer sannsynligt snart. Och det är selvfølgelig inte med av pumpen. Det är 27 mm. 20 mm. Jag ska checka hur mycket som min är. Jag vet inte hur mycket, men det är 28 mm. För det är så mycket produkt i sån. Det neste var den videoen, så den kommer snart. Da bare følg med i en video, smittvideo, så. Og snart så skal jeg da se på Ulfridis, jeg vet ikke hva det er, men så kan jeg bruke på den. Jeg tenkte at vi skal teste, da tenkte jeg at i dag så kan vi teste da Green Tea, den der Profoundly Sweetened Gel. For den ser veldig fin ut, og generelt. Så nå skal jeg bare rydde litt her, men jeg tenkte da kanskje vise outfits mitt for forstod det var väldigt chill egentligen, för jag hade, och jag är färdig med 9:e klass. Jag ska börja i klassen, och det var väldigt väldigt chill. Här är det antrekket mitt, och här är det då en träningsskjorta då från H&M, och någon till boxer, yoga boxer mina från Cubus, och ja, det är länge sedan jag satt. Men nå er planen min å gjøre meg litt klar, og at jeg har lyst til å starte så mye middag og sånt. Så det blir veldig spennende, og ja, det blir veldig spennende. Jeg tenkte å se litt på PC min, veldig sa. Ja. Og imens jeg ser litt inn på Velista, så sa jeg da, jeg må sjekke noe Velista her. Men etter jeg venter da Velista, så sa jeg da redigere da video, og først må jeg rydde her. Så, bye! Vi snakkes, vi vet ikke om det filmer noen klipp der jeg ser på VLIS og sånt. Så, hei, hold igjen. Nå ser jeg på YouTube, nå tenkte jeg at jeg må poste en video. Og klokken, ja, 7:30 egentlig. 5 minutter og 20 minutter ish.
Så skal da jeg har lov til å se på veilista i rådplassen. De leder meg, jeg tror den til ja, til 10, og etter klokken 10 så tenkte jeg egentlig bare dusje og sånt, men da må jeg faktisk poste en video. Jeg må da betømme det, tror jeg, for jeg glemte det, og det er da bruke video. Jo, det er da på klassetur vlog nummer 1 i Berlin. Ja. Oh,